För vilken av följande kategorier gällde att det skilde mindre än 1000 kronor per kvadratmeter mellan årsavgiften i bostadsrätt och årshyran i hyresrätt samt att den genomsnittliga insatsen var högre än 1,5 miljoner kronor? Och det jag ska jämföra, det är Storstockholm, det är Storgöteborg, det är kommuner större än 75 000 och kommuner mindre än 75. Så större och mindre, så där. Och så sen så ska vi se då här. Den genomsnittliga insatsen var högre än 1,5 miljoner kronor. Insatsen bostadsrätt ska vara högre än 1,5 miljoner. Det är den i Storstockholm, i Storgöteborg. Här kommuner mer än 75 000 men inte här. Så den kommunen, den går ju bort. Så då har vi de här tre kvar. Och då ska vi se att skillnaden var mindre än 1000 kronor kvadratmetern mellan årsavgiften, bostadsrätt och årshyran i hyresrätt. Årsavgift, bostadsrätt, årsavgift eller årshyra i hyresrätt. Så det är avståndet därifrån till dit som jag ska titta på. Och i Storstockholm så är vi upp där, men det där är ännu lite högre, så det här avståndet här, det är större än 1000 kronor. Varje sånt här avstånd, det är 500, men det där är tillsammans med det där då, det blir mer än en sån. Så det här är mer än 1000 och likadant här. Vi börjar där och så sen börjar, slutar vi där. Så det här är också mer än 1000, så både den och den går bort. Och då har vi bara det alternativet kvar. Så alternativ C här.